Ja, idag är det alltså dagen D. Så idag kommer vi att börja landstigningen vid Hurghada i syfte om att göra en kil in mot fiendens huvudbas nere vid Asyuf. Så det kommer att landa i princip fyra täter med förband. Så vi har Highway som kommer landa på stranden Montezuma i norr. Och sen har vi Anvil, Iron och Hammer som kommer landa på stranden Tripoli i söder. Som sagt då, Highway kommer landa här uppe och ta sig till området som heter Tarmac och försöka slå ut allt motstånd där. När de har gjort det så kommer de att röra sig mot området Objektiv Popeye. Och därefter så kommer de att röra sig längs den inre motorvägen ner mellan Faceline Destiny och Ebony där de kommer upprätta en vägspärr för att spärra så att inte fienden kan liksom gå runt och ta sig i ryggen. Anvil, Iron och Hammer kommer rycka fram längs de två huvudlederna. Den ena leden som går längs stranden och den som går lite längre in mot vattnet. Och där kommer de medan Hammer kommer att ligga längst in. Anvil kommer följa själva stranden och Iron kommer ligga mitt emellan här. Och där finns det en mängd med olika objectives där man har identifierat stödjepunkter som fienden använder sig av med bunkrar och eldställningar för stridsfordon och sånt. Här har vi alltihopa lite mer förstorat. Så Highway var ju Squids uppdrag. Så Squid får ratta in Highways frekvens. Jag kommer inte ihåg i huvudet vad den är, men vi tittar på det om en liten stund. Och understödja dem, för de kommer då, alla kommer ju funka på samma sätt, utan det är ju, de kommer belysa mål och rapportera vilka mål de belyser på radio och vilket område. Och sen får man ju fånga upp den laserstrålen och sen bekämpa målet med det vapen man anser mest lämpligt. Så att egentligen Highway har tre objectives då, Tarmac, Popeye, sen vägspärren här nere som man då ska försvara mot fiender som kommer söderifrån. De andra tre då, Hammer, Iron, Anvil, de kommer ju att rycka fram parallellt med varandra. De har först Okinawa och sen Crossroads som de kommer jobba på bägge två, så det kommer bli trångt här eftersom vi är då nio stycken flygplan som jobbar på dessa, så att vi får försöka ha ögonen med oss. Och det är samma sak, Sailor är ett gemensamt mål. Sen har vi två stycken parallella mål här med Gangrene och Christmas. Sen jobbar vi sammantaget mot Moon. Sen har vi Anchor, Spinnaker, Mainsail, Rudder, Dingy, Sequest, Clipper, Raft och sen har vi målet då som är jackpot. Så målet är att vi inom 24 timmar ska ha tagit flygbasen så att vi kan börja flyga in förstärkningar. Där är man. Jag går ut, taxar ut först så ska jag bara fixa till så att jag har allting jag behöver. Min kod är 1555 till. Caution, caution. Caution, caution.
Bright Shooter är klar för start, jag drar iväg. Caution, caution. Caution, caution. Vatten är avstängt, jag sätter kursen mot flytpunkt 1. Jag har målet. 14 raketer. Raketer kommer nu. Se två stycken. Raketer iväg. Shooter byter av. Caution, caution. Fuck me, inte igen. Caution, caution. De är fan aldrig intresserade av circuits. Caution, caution. Limiter off, limiter off. Caution, caution. Limiter off, limiter off. Målet förstört. Caution. Jag är fortfarande där, PM kvar och någorlunda flygduglig fågel. Jag hoppar inte in igen, jag vet inte, det, jag tror jag ger mig, men jag tänkte jag skulle se det för jag såg att Cirkeln inte släppte några bomber. Jag fattar, Shure har belyst mål, Stela 1-1 i vindkraftparken. Shure har raketer på gång, 3-2-1. Master Arm hjälper har jag hört. Raketer iväg, Shure viker av. Vi får se hur det går med mina raketer där. Jag vet inte, jag tror jag avstyr dem på för stort avstånd, men det kan också gå att förutsätta dem precis undvika. Där fick den jäveln. Och 20 är på 17 000 och ska försöka att inte bli måltavla för flera av de jävlarna. Jag ska gå in på en. Fan, jag tänker ta nosen ännu mer upp, bara för att vara på den säkra sidan. 15 000 borde räcka, tänker jag, annars. Man kan ju fundera på hur din laser sport track fungerar när din näsa är så där borta. Jag vill inte veta svaret, ärligt talat. Och jag tror att trupperna på marken får bli en bön om att den landar på rätt ställe. Men det är de som låser in den. Det är jag, så det får stå för dem. 10 sekunder. Shooter, pickle, bomb iväg. Merry Christmas. Ja, jag vänder på väg ut mot vattnet igen. Jag har målet. Bomblinje på väg, 20 sekunder.
5 sekunder. Shooter, bomb iväg. Merry Christmas. Låta i målområde, Chris. Det var lite det som var referensen. Shooter på väg ut. God träff i målet. I målet och alla hus runt uppenbarligen. Vad är det? Väl. Yes, jag har målet. Målet, jag avfyrar på 5 kilometer. Två raketer iväg, shooter viker av. Snyggt, raketerna ser ut bra. Tog 1-1 så det är anfall på nästa mål. Yes, shooter går ut så det här borde gå bra. Snyggt, målet förstört. Yes, shooter är på väg ut igen. Det verkar som att det finns någonting där nere som de som fartygen tycker om att skjuta på i alla fall. 3 sekunder. Bomb kommer. Shooter, bränsle 2500. Jag kan fälla en bomb till, sen kommer jag vara tvungen att dra. Jag simmar inte av verkan imorgon. Trevligt att höra. Jag förbereder insats med nästa bomb och sen så kommer jag vara tvungen att fundera på att ta mig tillbaka till båten. QTS, shooter försöker hitta mål och bekämpa. Shooter, jag tror jag har mål. Yes, jag har målet. 4-5. Raketer iväg. Alla raketer iväg. Shooter går tillbaka till fartyget. Tacka för att du gjorde ett. Okej, jag fick inte min fortsatt lösare, så jag fick se det. Kan vi deras bil lösa det? Landade det där planet, det är inte så bra.